Helikopterplattan i Gamla stan, den beryktade mötesplatsen för Stockholms skinheads, när jag var här senast i slutet av 1980-talet. Denna stilla sommarkväll är den tillbommad och tom. Men spåren finns kvar. Idag ser man knappt några skinheads på Stockholms gator. Annat var det för 20-25 år sedan. Då var de ett stort gäng som syntes och märktes och ofta skapade problem. Ja, det var framförallt bråk, misshandel, i viss form av skadegörelse, nedskräpningar naturligtvis. Och allmänna ordningsstörningar som var resurskrävande. Fredag och lördagkvällar så visste man att någon gång under kvällen om man jobbade då så kommer man bli kallad till Gamla stan eller Riddarholmen, helikopterplattan. Även om många av skinheadsen var opolitiska så blev de då med sina rakade skallar, bomberjackor och kängor själva symbolen för högerextremism och främlingsfientlighet. ...1987 bestämde jag mig för att följa och filma några av Stockholms skinheads, eller skinnskallar som de själva sa. Tobbe och Kenta och de andra som kallade sig Stockholms mest fruktade ungdomar. Tobbe, alltid positiv och energisk, som verkligen älskade skinheadslivet. Jag tycker om mina kompisar som är skinny, men det, jag tycker om klädseln, jag tycker om stilen. Det är antagligen något som sitter här inne i hjärtat. Jag vet inte vad jag är. Det är jävligt svårt att förklara. Men jag har fastnat ordentligt för det. Okej. Jag ska åka hem. Det är Kom, vi ses. Jag ska åka hem. Göran som var lite vilsen och som oroar sig för att han drack för mycket. Man är ju helgalkoholist kan man nästan säga. Jag har skitsvårt för att låta bli att dricka. Är du aldrig orolig över det? Så ända in i helvete emellanåt. Ta det lugnt, Kenta! Och Kenta, lugn och trevlig nykter, men som ofta hamnade i slagsmål när han var full. Jag har alltid haft rätt dåligt humör. Jag har alltid haft lätt för att hetsa upp mig. Det har inte blivit bättre sen jag blev skinnhuvud. Och framförallt inte bättre när man är skinnhuvud och får 10 öl liksom. Sparka in skallen på sådana framförallt. Ja, både gå mot Café Opera, mot börsen och alltihopa. Det vore ju någonting. Ska man ha en riktig skinny power så är det klart att det är mot börsen man ska slå. Ja, det är mot de starka. Att slå mot de svaga, det är ju tunt alltså. Det är ingenting. Vad är det för någonting att säga att jag spöar en 14-årig kris från Rinkeby? Det är ju larvigt. Mycket tjantigt. De har ju ungefär samma bakgrund. Att göra dokumentären Skinheads var både intressant och jobbigt, men också lite ledsamt. Det var mycket fylla, bråk och stök, men också nära samtal som berörde mig om deras hårda, självförbrännande liv. Det var nu många år sedan vi sågs, men jag har ofta tänkt på de här killarna och gänget och undrat vad som hände sen.
Nu är de snart i 50-årsåldern. Hur blev deras liv? Vad gör de? Har de familj, barn? Lever de överhuvudtaget? Jag beslutar mig för att försöka leta rätt på dem igen, vilket inte är helt lätt eftersom gänget är skingrat sedan länge och några av dem kommer jag inte ens ihåg efternamnet på. Mitt under sökandet efter de gamla skinheadsen ser jag plötsligt en dag ett gäng nya, unga. Och jag som trodde att det inte fanns några kvar i stan. De berättar att även de brukar hänga på helikopterplattan. Vad skulle ni säga är den största skillnaden mellan er skinheads idag och de som var då på 80-talet? Det är väl bråken. Ja, bråken. Alltså det är väl mindre fyller. Vi brukar väl ofta spara oss till helgerna. Alltså. Ja. Förr så stod det väl ett gäng här nästan varje dag skulle jag inte kunna tippa på. Men går ni runt och är sådär, vill skrämmas lite och vara så tuffa? Nej, det tror jag inte. Vi är det är väl bara folk ryggar tillbaka när de ser... Alltså, de som har fått den här svarta bilden av att skinheads är nazister, det är klart man ryggar tillbaks. Det skulle jag också göra. Om jag var normal. När vi samlas framförallt, då dricker vi öl bara för att ta det lugnt, njuta av öl, njuta av vädret, lyssna på musik. Sen någon kommer och bråkar. Vi vill alltså bara be dem gå därifrån, men fortsätter de hålla på. Det är ju klart att vi slår tillbaka till slut när de slår oss. Annars försöker vi undvika så mycket bråk vi bara kan. Hur politiska är ni då? Det finns ju liksom... socialister, kommunister, sen har du de som är nazister, vit makt sådär. Och sen har du de som vi tillhör som är de opolitiska liksom. Så det är ju rätt blandat, det är därför folk har så här olika bilder på oss också. Men alltså kulturen i sig är ingen politisk kultur, det är mer liksom bara... arbetarklassens kultur. Ja. Vi är en form nya skinhead som man säger så, från 2000-talet. Som vill förbättra skinkulturen, liksom bevara det som har varit förut. Innan det spårar ur liksom. Men precis. Vad var det då? Vad är det kärnan liksom som ni gillar liksom? Alltså kärnan är väl, det är ju kultur och stilen. Jag tycker stilen ska efter det med kängor, uppvikta brallor och så. Känslan i musiken liksom. Ja. Jag var 14-årig liten trallpunkare. Jag hade liksom fullt med nitar och liksom överstrukna hakors på mig. Såg fan knats i överallt. Så går jag fram till största nazisten i alla handen och ber dem tända det. Vet du vad han svarar? Ska jag sparka in skallen på det eller? Fy fan vad jag sprang kan jag säga. Har ni sett den här filmen jag gjorde? Ja, jag har sett den. Den är ju sjuk. Alltså. Den är ju grym. Alltså. Men när ni ser dem då, vad tänker ni då? Alkoholister. Nej men jag är liksom så här... jag önskar lite att jag var lite så här ungdom då också. Så här, och haka på dem lite så här. Det, alltså det de gör, det kanske inte är så jävla smarta grejer så här, men... ändå roliga. Det ser ändå lite kul ut alltså. Din dotter har kommit in på bild och väga. Jag har fått kontakt med Göran- som nu flyttar tillbaka till sin uppväxtstad Nynäshamn. Vi stämmer träff i centrum. Jag är lite orolig att han inte ska dyka upp. I telefon har han berättat om sitt otroligt trassliga liv där skinheadstiden blev ett avstamp in i mera våld, missbruk, huliganliv, kriminalitet och fängelsestraff.
men också en del ljusa tider med bra jobb och familjeliv. Det har verkligen gått upp och ner för Göran. Hej, hej! Tjena. Vad roligt. Skaka hand så det är bra sig. Har du varit ute och slag? Här är Robert, han... Ja, den är... Här är det någonting som är av och så är det någonting som är av där. Jaha. Det var här allt började liksom. Ja. Liten jävla bondhåla och... Ja, så passar inte in utan det klassiska utanförskapet, du vet. Ja, man, jag och 100 till har ju suttit och berättat samma historia liksom. Man passade inte in, man försökte, det gick inte och så hamnade man utanför. Och så rullade det bara på. Jag kommer ihåg när vi snackade mycket... Då vi lärde känna vi som blev kvar lite längre. Ja. Och det var jävligt många som sa så här att vad fan, gör vi inget jävla mobbingbarn? För de var så stora tuffa skinnet då. Men sen när man fan, nu för tiden när man diskuterar med någon gammal polare som snart är 50 också. Så 9 av 10 gånger så får du förhöra en historia som inte är så jävla rolig. Någonstans så sa vi ändå att det fanns en kamratskap. Vi var längst ner. Och vi slogs för att överleva. Liksom. Vi levde i ett potentiellt krig. Hur många var vi i hela Stockholm på slutet av 80-talet? 50 stycken. Och vi hade liksom alla emot oss. Så att, men det var ju mitt liv. Jag hade inget liv. Jag skulle vilja bli någonting. För jag önskar att man kunde komma hem till morsan och de kunde sitta och säga det här är min son och där det han lyckats med. Nej, de kan istället sitta och säga det här är min son där och där har han setat inlåst. Eller men de fattar vad jag menar. Så de skäms jag för. Fast de säger att jag inte ska skämmas för det, men det gör jag ändå. Jag tycker jag vill så mycket men kan göra så lite. Förstår man det? Men det man som man bäddar får man ligga som de säger. Jag bäddar jävligt dåligt. Jag upplevde dig då som en väldigt gullig kille som var lite vilsen och som var omtyckt. Stämmer inte den bilden, tycker du? Som sagt, jag har gått i terapi ett x antal gånger och olika sådana saker. Det här med att leva med självförakt, att hata sig själv. Jag brukade skämta under många perioder när jag slutade vara skinnskalle och säga, vad fan, jag och mina fiender, vi borde inte vara ovänner. Vi har en sak gemensamt, vi gillar inte mig. Och den biten kämpar jag med än idag. Och det finns delar av mig som inte vill mig gott. Och det är jättesjukt. Men nej, jag har varit självdestruktiv. Och det kom någonstans... Och nu är jag medveten om det. Så om jag talar om det för folk. Att men varför blir du så här? Varför är du så negativ? Därför att jag hatar livet. Och jag hatar mig själv. Och jag har gjort det så länge jag kan minnas. Jag brukar gå ner här ibland när man köper pizzan och sånt på pizzerian. Så ser man gubbar i 45-50-årsåldern som sitter ensamma och super. Då tänker man så att fan, så där vill inte jag bli. Jag måste ta mig kragen innan det är för sent. Men allting är så lätt sagt. Det är så svårt att göra. Missbruk och självdestruktivitet kom tidigt in i Görans liv. Och när vi träffades 1987 hade han året innan dömts för misshandel under ett jätteslagsmål på en badplats. Och följderna blev förödande. Jag var ju mot droger, fanatisk mot droger. Och sen på min 21-årsdag fick jag domen. Jag fick ju bara 4 månaders fängelse i och för sig för den här jävla grejen. Då. Men jag fick 975 000 kronor i rättegångskostnader. Och då tänkte jag så här, ja tjena. De har hellre låst in mig 5 år. Men jag är 21 år och har 1 miljon i skulder. Du vet, jag tappar det bara. Så att på nyårsafton där, det året så testade jag amfetamin första gången. Ja, alltid varit. Jag hatade verkligen droger. Men jag testade det och sen dess så har det pågått en kamp mot det där. Mycket har varit kaos i Görans liv efter skinheadstiden. Ofta våldsamt. Men det har också funnits stabila år då han arbetade på Fryshuset som ordningsvakt och vårdare på ett behandlingshem. Och nu jobbar han åt Nynäshamns kommun. Jag åker med matbilen och levererar mat till alla skolor och ålderdomshem här. Men det är en sån här arbetsmarknadspolitisk åtgärd. För att jag, ja,
Har ingen utbildning och som vanligt. Men du, är det roligt? Är det bra eller? Ja, det är hur bra som helst. Faktiskt. För det är viktigt för dig att jobba? Absolut. Hur skulle du vilja att det var i ditt liv då? Alltså, om du fick drömma. Det jag tror jag vill mest ha nu är... Jag skulle ha ett skittråkigt liv. Alltså ett fullständigt uttråkigt liv. Alltså supermedelsvensson. Jobba 7-4, ha en normal relation. Ja. Tror du att du kommer få 6, det? 6, 1,5 gånger i veckan eller vad fan det nu är. Du vet, nej, nej, för fan. Aldrig. Men det är det du liksom hoppas på? Jag har försökt. Ja. Jag har 7 kvinnornamn tatuerat på kroppen. Så nog fan har jag sökt kärlek. Det är någonting som jag har gjort. Men jag vet inte riktigt vad det är. Det var märkligt att träffa Göran igen. Det var som ingen tid har gått sedan vi pratade senast för 25 år sedan. Och vi bestämmer att vi ska ses igen. Jag hittar Tobbe på Facebook och skriver och frågar om vi kan träffas. Men han tackar vänligt nej. Men Kenta har inget emot att vara med. Ta lugnt, ta lugnt. Du får en gammal med grått hår. Jag har gjort det, var han som började. Det finns någon tjusning i det just när man slåss. Va? Det är inte kul vare sig före eller efter. Va? Och när det går riktigt illa va, så kan man ju faktiskt skada andra människor ordentligt. Va? Så visst, det är inte kul på det sättet. Men det finns en viss tjusning i det ändå när man väl är där och slåss. Va? Man vet ju aldrig vad som kommer att hända. Det låter sjukt, va? Men det är... Det är bara så. Jag jobbar ju med socialtjänsten i Stockholm. Jag har 2 tonårsbarn som bor hos mig på heltid som är 16 och 19. Flickvän. Ja. Vi träffas på hans jobb i Älvsjö i södra Stockholm där han nu sedan 8 år arbetar som fältassistent. Jag jobbar både med ungdomar och föräldrar med varierande grad av bekymmer, smått som stort. Det kan vara att inte kommunikationen funkar hemma till att det är kriminalitet, missbruk, sådär. Alltså dels tycker jag att det är ett fantastiskt jobb att kunna liksom hjälpa folk. Sen är det inte alltid det funkar, men det är en annan sak. Men sen också att kunna använda alla de där mindre begåvade åren som jag hade till någonting vettigt. Du har uttryckt då att hennes starka behov av hjälp med ja, men det vi pratar om, tydlig struktur och uppgifter och tydligt välkomnande och allt det där. Allt det vi pratade om vid mötet fredagen där vi sågs. Känner du så där att det här är liksom ditt sätt att betala tillbaka, att göra något gott? Är det jo, liksom absolut. Så? Eller hur? För mig är det absolut så. Det är moraliskt riktigt om man säger så, än att bara satsa på ett jobb som handlar om att förverkliga mig själv och min karriär och att jag ska få ett fantastiskt liv. Här har jag ju ett fantastiskt liv, men jag kan kombinera det också med att faktiskt hjälpa andra också, så kan man säga. Nu jobbar du mycket med invandrarungdomar också. Mm, ja, kunde du tänka dig det för 25 år sedan? Nej, det hade jag inte gjort. Det var så rätt mycket jag inte kunde tänka mig för 25 år sedan. Om du ser tillbaka till den här filmen, vet du, hur såg livet ut då? Ut och supa, slita på flyttfirma och så umgås ständigt 24-7 med liksom de andra i gänget. Det var ju rätt tajt så. Mycket våld, mycket röj. Ja. Hårt liv kan man säga kanske. Men hörde jag tänker på de här kläderna. Var det någon speciell känsla att ha det här på sig? Bomberjackorna och bootsen? Och... Ja, kängorna, det var ju liksom en del av identiteten. Och de var ju rätt liksom... Jag vet inte, när man fick på sig där och bomberjackan och på med lite symboler liksom... Det blev uniformen på liksom. Mm. Man markerar ju någonting och folk la märke till oss liksom. Man syntes ju. Mm. Och det är häftigt. Då var det, ja. Men hör du, kom du ihåg varför du blev skinhead? Oh ja. Det var alltså ganska enkelt. Så här var ju 80-tal och liksom punkare, det fanns liksom inte. Du vet, fixa så här mohikan och jag tyckte det såg ganska skabbigt ut helt enkelt. Skater skulle inte heller funka. Jag kan inte ens liksom stå på skridskor. Jag hade slagit ihjäl mig på en skateboard.
Och sen, det var en tuff stil för det första. Så här, kängorna och bomberjacka. Och sen så var det... första kväll jag gick ut med skinnskallar från samma boxningsklubb där jag lärde känna en grej, så var det... Ja, men ut och bjuda på. Det var liksom sån kraftig gemenskap på något konstigt sätt. Man liksom var automatiskt välkommen. Och sen så fanns så mycket likheter i uppväxt och liksom, jag menar, söderort i mitt fall då, och liksom arbetarklass och inte speciellt lyckad i plugget och ja. Era jävla skallar! Nu rör det på sig, tror jag. Nu blir det rörelse här. Och sen får vi se vad som händer. Det kan ju bli kravaller om vi har tur. Om ni har tur? Om vi har tur. Det är därför man är här. Jag inser att jag inte är speciellt packad. Jag kanske har druckit ett par öl liksom. Och hur fan tänkte jag där liksom? Det är på ett sätt och vis långt borta. Andra delar är inte alls långt borta liksom. Det är egentligen ganska nära. Så, för det kan ju aldrig helt... Det är ju inte en helt annan Kent som sitter här idag. Ja, men lyssna nu. Jag är på en tunnelbana. Det är aldrig dom. Jag slår aldrig någonsin i äldre människor. Aldrig. Det är hederskodex. Men det är okej. Jo, men folk får intrycket att vi slår allt och alla, inklusive gamla kärringar och småbarn. Vem gör vi inte? Du hamnar ju rätt ofta i fighter, i slagsmål. Ja, jag hade lite humörproblem på den tiden kan man säga. Lite lätta aggressionsproblem. Ja. Men vad berodde det då på, tror du? Alltså, dels hade jag ju slagits redan tidigt som liten, liksom, redan i skolan. Så. Farsan lärde... Jag var ju ganska liten och ful i lågstadiet, så jag var rätt mobbad. Och sen lärde farsan mig att slåss. Så det har ju hängt med sig mellanstadiet och framåt. Och sen hade jag hets, eller jag har ju fortfarande temperament. Sen så idag klappar jag inte till folk då. Det var rätt länge sedan. Men då, det gick ju för utlopp för allting. Det var ju en sån liv då. Det var ju inte ett vanligt svenssonliv liksom. Så det var ju helt okej, okay, eller snarare ett plus liksom. Alltså våldet fanns ju ständigt där, så för mig var det ju rätt praktiskt, för då fick man utlopp för hela tiden. Har det gått riktigt illa nu? Ja, jag har spräckt pannbenet på en kille som jag sparkade i huvudet. Så det var ju inte så bra direkt. Va? Det var ju... Han kunde ju lika bra dött. Va? Och det är i alla fall då en annan människa som jag har dunkat ner. Och kanske förstört hans liv. Inte direkt fysiskt kanske, men psykiskt. Va? Men han vågar kanske aldrig gå närheten av ett skinnskalle någon mer. Va? Men... Annars vet jag inte så mycket direkt. Det har varit spräckta näsor och sen saker. Men inga direkt grövre grejer. Har du träffat den här killen med krossade pannan? Nej. Du har aldrig funderat på att söka upp honom? Nej. Det är... Vad skulle jag säga? Liksom? Det duger inte komma med ett förlåt. Va? Det räcker inte så långt. Va? Men hur tänker du på det då? Att du liksom kunde fullständigt gå loss så hårt? I mitt fall så var det så mycket som skulle ut. Alltså dels det här med ilska, aggressioner och allmänt hat mot det mesta. Och även mot mig själv då. Så, jag grubblade mycket på det. Jag gick i terapi 5 år sedan när jag skulle bryta och byta liv helt och hållet. Men mycket ilska liksom som fanns med. Så. Men fullt ut kommer jag aldrig kunna svara på det. Mer än att det är ett under att inte någon dog på vägen. '87 på våren. Och ja. Just det, jag tror jag hade varit i slagsmål kvällen innan, för jag var lite svullen och blå där. Men här såg jag i alla fall ung och fräsch ut och orynkig. Vad är det där för märke då? Det där, jag vet, BSS i partiet där, de hade någon tidning och i den så fanns det en liten... Bevara Sverige svensk. Ja, precis. Ja. Så fanns det en liten egen förening som hade någon annons där. Och som jag hoppade in i, och de sålde bland annat det här märket som vi tyckte såg oerhört häftigt ut med den. Svensk flagga i en fallskärm och så här klatschigt motto, så här dulce et decorum est pro patria mori. Skön och ljuvlig är och döden för fosterlandet. Ja, herregud. Ja, så var det då. Den stolte krigaren. Ola Österling blev polis 1986. Han hade precis flyttat till Stockholm från Kristinehamn när hedrandet av Karl den 12:s dödsdag hade börjat bli en tumultartad tradition bland skinheads och nationalister. Den här delen av stan, här hade man ju haft satt ut ett antal 100 poliser
Jag vet, jag själv stod borta vid, i en piketavdelning vid, just i Björlings allé. Just här runt statyn och parken här så var det ju ganska stökigt. Det kunde vara stök från Sergels torg upp på Östermalm, som jag kommer ihåg det. Hur var det för dig då? Du var ju ganska ny polis i stan då. Vad tyckte du? Ja, jag hade flyttat hit. Det var naturligtvis en anspänning att jobba, samtidigt som det var ganska kul, tyckte vi alla på den tiden, att jobba med de här tillställningarna. Så var det naturligtvis spänt, och det var man var ofta utsatt för flaskkastning, stenkastning etc. Men det var intressanta arbetsuppgifter. Men vad var det som var det roliga då? Det är klart, man var ung och det var spännande. Och det var en utmaning att jobba i grupp mot de här typerna av problem, polisiära problem. Det var just här vid Karl den XII:s staty som jag filmade Stockholms skinheads första gången. De hade då och några år framåt sin storhetstid i stan. Det var också en tid då det började blåsa allt starkare högerextremistiska och främlingsfientliga vindar i landet. Sverige och svenskarna, tjala lalala, Sverige och svenskarna, tjala lalala. Då var det mest skinheadsen som hördes uttala högerextrema och rasistiska åsikter. Men nya nationalistiska partier bildades samtidigt som motståndet blev starkare. Sverige åt alla! Sverige åt alla! Sverige åt alla! Skinheads! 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 Skinheadsarna som bråkar nu tillhör inte oss. De som skriker sig här, så de tillhör inte Sverigepartiet. De uteslutna stollarna som fortfarande så att säga går igen i Sverigepartiet här. De håller på att provocera helt enkelt. Jag tycker att det har bangat ur helt och hållet. I och med att Sverigepartiet är med nu och håller på. Jag tycker det är skittråkigt. För förut så var det bara skinnhuvud som gick. Och just bara fått hela Karl den XII. Men nu håller Sverigepartiet på liksom i 2 år här i rad. Liksom, och går med dem också liksom. Och ja, och skriker ut sina jävla skitbud, ja, sina budskap, så det tycker jag är helt, jag tycker det är tråkigt. Det var roligt förut när man bara träffades, ja, när skinnhuvuden liksom krökade lite grann, och så gick man ner och så la man, ja, just bara för att hylla honom liksom, Karl den XII då, Kalle Dussin. Men sen nu den jävla skiten, det har bara bangat ut massa motdemonstrationer, det var det aldrig förut då. Varför kan inte hylla Petrus och Fero med den alla jävla kommunister, rödfascister etc. De får gå! Jag fick aldrig ihop det där att skinheadsen inte ville ha med Sverigepartiet eller politik att göra, samtidigt som de ofta när de samlades i grupp använde nazistiska symboler och gester. Det finns nazister givetvis, men vadå, det är nazister. Hur många är det som vet vad nazismen är för någonting egentligen? Det är inte många. Varför säger ni Sieg Heil? Jo. Om man säger så här, jag har varit skinnhuvud så pass länge så att jämt när jag kommer ut bland vanligt folk så får jag jämt höra att ni är nazister, och jag läste Aftonbladet och jag läste Expressen och det så har ni gjort och det ni har sagt och allting. Då blir, i början orkar man försvara sig i början av en kväll om man är på en fest. Då försvarar man sig de första 10 gångerna någon hackar på en, och sen till slut så, ja visst, Sieg Heil liksom, dra åt helvete. Det är en provokation bara för att man orkar inte hålla på. Och då här har du ditt skit, du får tro vad du vill, jag skiter i vad du tycker. Sverigepartiet upplöstes så småningom. Året efter vi slutat filma bildades Sverigedemokraterna. I skinheadsgänget blev de politiska åsikterna tydligare. En del tog bestämt avstånd från nazism och rasism, medan andra blev betydligt mer organiserade och stridslystna. Det är ett antal små grupperingar som på senaste tiden har vuxit sig kanske lite starkare, men framförallt i sin framtoning visar sig mer rasistiska och militanta. Skinheadsens omdiskuterade lokal i Fryshuset i Stockholm blev i början av 90-talet en rekryteringsplats för nätverket VAM, vitt ariskt motstånd, som med väpnad kamp, våld och terror skulle krossa demokratin. Flera i gänget lockades med. Grov kriminalitet och drogmissbruk blev också allt vanligare bland dem. Jag är inte förvånad över det, för det var väldigt mycket alkohol. Och de var
vad ska man säga, trasiga individer. De jag träffade på i början på 90-talet så var majoriteten väldigt trasig och gav ett sånt intryck också. Jag skulle kunna låta året växa sen inte hälsa på några skinnskallar och inte umgås med överhuvudtaget. Det är en sak, men jag umgås fortfarande med dem. Jag är fortfarande bara verkligen fortfarande ute och festar ibland. Men det är inte så att du har blivit less på det där livet, att allt umgås med skinnskallar och sup och slåss och sådär? Jo, just nu är jag det. Just nu är jag rätt trött på det. Dels så har jag ingen lust att kröka så mycket själv. Det är rätt jobbigt att vara ute då med ett helt gäng när alla är fulla och man själv nykter. Och sen inte komma in någonstans och ingen fast jobb. Och så här. Just nu är jag rätt trött på allt det där faktiskt. Som jag tänkte då när du filmade då ville jag ju liksom lämna alltihopa och typ ha ett lugnt Svenssonliv. Eller kanske inte just Svenssonliv, men ett lugnare liv i alla fall. Fast det blev det aldrig så. Istället hamnade han i den kriminella världen och började jobba som indrivare av skulder. Då tyckte jag att jag gjorde ett karriärkliv uppåt. Liksom. Eftersom jag lämnade det här liksom, super och slåss till någonting där jag plötsligt började tjäna pengar på slåss istället, så kan man säga. Han drogs allt djupare in i kriminalitet, hängde med MC-gäng, jobbade som dörrvakt på svartklubbar, började missbruka kokain och hamnade flera gånger i fängelse. Det var våldsbrott bara i stort sett. Grov misshandel, dråpförsök, misshandel. Så. Hur hårt var du inne i drogsvängen då? Nej, alltså med tiden sen så blev det ju väldigt mycket kokain. Men jag umgicks ju med folk som sålde kilovis. Så det fanns ju alltid där liksom. Och tillgången var ju tyvärr rätt stor. Så det blev ju löjligt till slut. Man, liksom, man gick och käkade lunch. Man gick och gymma på morgonen. Gick och käkade lunch och tog man en näsa till dessert på lunchen. Och till slut så blev det liksom på väg till gymmet. Alltså det gick fort att fastna så här. Easy come, easy go. Ibland hade man massa pengar och ibland ingenting alls om man tvungen att begå nya brott. Det var liksom ett icke-liv som bara slet. Klubbhus, svartklubbar, liksom, samma dårar man umgicks med, samma gäng. Och så satt och tuggade om samma saker klockan 7 på morgonen för att alla var påtända typer. Eller var ute på krogen och liksom brott och brudar och allt vad det nu var. Så tyckte man att det var jättekul för det hände saker hela tiden. Fast egentligen var det bara samma skit som gick på tomgång. Om igen liksom. I en evighetsrepeat liksom. Men det slet på psyket, så kan man säga. Och till slut så i 93 på hösten där. Så jag orkade inte längre liksom. Bara insåg att det här funkar inte. Och Kenta hade tur, träffade bra människor inom socialtjänsten som stöttade honom på vägen till ett bättre liv. Det tog 5 år. Det stora lyftet blev när han började studera på komvux och sen pluggade vidare på universitetet. Jag hade det svårt att passa in där då. Jag menar, din bakgrund måste ha varit helt annorlunda. Jag hade alltid långärmat då, så inte tatueringar skulle synas. För dem var jag, och jag lät hår växa och du vet, hade så här hårvax. Det var helt, såg ut som Alexander Lukas. Jag har ju så här självlockigt hår. Ja. Så, och började gå i, du vet, skjorta och slips. Och det var helt, också så här för att utplåna min historia liksom. Sen landade jag där och insåg att det inte heller var så friskt. Sen var Kenta med och startade Exit på Fryshuset, en verksamhet som stöttar dem som vill lämna högerextremistiska grupper. Mycket har jag gjort på egen hand, men jag har haft tur och jag har framförallt haft bra människor som har hjälpt mig. För att ingen fixar en så här resa på egen hand och inte de här ungdomarna jag träffar idag heller som är lite snett. Att jag kan inte komma på någon som har grejat det helt och hållet ensam. Jag bestämmer träff med Göran, men i sista stund ställer han in. Han säger att han inte mår bra och är totalt under isen igen. Vid vårt förra möte berättade han att trots allt mörker han har inom sig så kan han emellanåt ändå känna både livslust och glädje. Ja, nu kommer jag på hur det är. Ja, jag kan vara
sådär barndomslycklig, du vet. När man springer upp för trappen och har fått köpa godis. Man är fembast och det bubblar hela kroppen. Du vet, den känslan. Den saknade jag jättemycket under jättemånga år. Den känslan kan jag få idag över att se en film. Gå på en dejt med en tjej. Träffa en gammal kompis. Och det bara sprudar glädje. Så att jag går med det här mörka inom mig. Men ändå så har jag den här livsgnistan som kommer. Och jag har insett att idag så... När jag säger till folk att jag har inga drömmar, jag har inga hopp, jag har ingen tro. Så... Nej, inte på det här som folk går med sina... De har så högtflygande drömmar liksom. Ja, vadå? Skaffa bil, bla bla. Alltså, det är inte viktigt. För mig, jag vet inte. Sinnesro, det skulle jag vilja ha. Och det kommer jag aldrig få. Det tror jag inte. I mitt sökande efter de andra i gänget berättas dystra historier. Jag får höra om fängelsestraff, dödsfall, självmord och alkoholism. Och en del som idag lever stabila liv med jobb och familj vill inte prata om skinheadstiden. Säger att de helst skulle vilja ha den ogjord. Nej, men nu är vi på en parkeringsplats. Ja. Jag ska träffa de nya skinheadsen igen. På frågan om varför de valt att just bli skinheads får jag samma svar nu som för 25 år sedan. Det är kamratskapet, musiken och kläderna. Den typiska är nog en bomberjacka, kängor, jeans och rakat huvud. Det är väldigt snygga kläder ändå. Alltså det är inte så här fula jävla skit hippiekläder liksom, pösiga byxor och skit. Kamouflerade jeans, tajta jeans, uppkavlade jeans, pikéer, hängslen och rakade skallen. Jag älskade det från början. Alltså jag känner mig väldigt självsäker. Jag kan liksom gå med rak rygg och det är ingen som tittar snett på mig. Liksom. Jag känner att jag är... Ja, man känner sig ganska uppumpad ändå. Liksom. Det är snyggt, man klär sig snett. Var kommer den här klädstilen ifrån? Den kommer från modsen i England från början. Sen när modsen började bli mer åt hippiehållet, då började de en del raka sig som blev hard mods och sedan kallades för skinheads. Så att, och då var det liksom ingen politiskt där heller, det var mer en arbetarklassrörelse. Då. Sen har det brett ut sig åt olika håll. Även om de flesta här verkligen betonar att de tar avstånd från främlingsfientlighet och nazism, så kan ändå kläderna och stilen väcka starka känslor. Jag får reda på att Martin, en av de unga skinheadsen som jag träffade tidigare, har lagt av och låtit håret växa efter 3 år som skinhead. Och ett av skälen var just att kläderna blev ett problem. När jag kom till jobbet första gången i skinnskallekläderna, då blev det ett jävla liv på både chefen och mina kollegor. För vi har ju många utlänningar där och de tog väldigt illa vid sig. Och jag försökte förklara, men jag är inte nazist. Jag har ju pratat och varit social med er. Men det var som en helt främmande människa kom in. På jobbet. Det var inte jag längre. Det var någon identitet som... Och då hade du jobbat här ett tag? Ja, jag hade jobbat här i 1 år. De visste vem jag var och hur jag var. Och jag kan inte påminna mig om att jag någon gång har sagt någonting elakt till någon här. Men sa de åt att du får inte gå klädd så här? Ja, chefen sa, jag vill inte att du har de här kläderna när du kommer hit. Det var ju bara
tiga och svälja stoltheten och byta om. Ja, jobbet är väldigt viktigt för Martin, men det fanns ett ännu starkare skäl till att han slutade. Jag träffade min flickvän, underbar. Jag valde att åka till henne för första gången i vanliga kläder. Som jag inte skrämde ihjäl hennes mamma. Det första man gör. Och sen så har jag fått reda på nu i efterhand att om jag hade kommit dit i skinnskallekläderna så hade jag inte fått träffa henne. Så det var lite tur. Hej, Kent. Tjena, Kent. Och Kent. Det känner jag igen från 87-filmen. Fan, den var ju grym, tyckte jag. Ja, jo. Fast det var annorlunda då. Under en period så var det ju avstängt här. För då fick man inte komma ut alls. Fanns det ett, vad heter det, staket eller galler eller någon grind här? Var det inte så? Jo, den. Just det, där. Så att nej, det såg ungefär likadant ut. Det kan ju tänka mig också att det var ett större antal skinnhuvudsömning där. Ibland kanske det var 2-3 personer som satt. Ibland kunde det vara liksom 100-150 man och så satt man ju här på kajen också. Hur känns det att vara tillbaka på helikopterplattan? Det är inte jobbigt, det är det ju inte. Men det är mycket så här flashbacks och alla gånger man hängde här. Och, ja, och alla som var här och sådär. Så ja, det är déjà vu ordentligt. Samtidigt som jag inte kan säga att jag direkt har saknat det de här åren heller. Så det är inte världens roligaste miljö direkt. Jag har hört så mycket från när det var förut. Liksom, att det var så här galet alltihopa. Liksom, att det var bråk och det var stök och det var slagsmål. Och... Alla vi som var med där då, det var ju inte... Alltså det gick rätt illa för rätt många. Så är det ju. Ja. Jag vet inte hur ni har det på alkoholfronten, men vi sapp ju rätt bra och rätt hårt och rätt mycket. Ja, jo. Jobbar du också eller? Nej, jag precis börjat ettan i gymnasiet. Men du går i plugget där va? Ja. Har du något råd som du skulle vilja ge dem? Nej, det är att köra sin grej och ta hand om varandra. Och det verkar, jag tycker att de verkar göra det rätt bra. Och att de inte är särdeles politiska åt liksom nazihållet, vilket jag ju då kan tycka, fast det är min åsikt, är bra. Så nej, de ska köra sin grej. Sen förhoppningsvis går det bra för dem. Förhoppningsvis så gör de inte liksom som det blev för oss. Där det inte gick så bra för en hel del. Så kan man ju säga. Om jag lever, träffas vi här om 25 år igen då? Det gör vi. Om du lever då så gör vi det. Det kan du ge dig fan på.